morgon. Välkommen till en ny video. Hur pigga man var egentligen. Klockan är typ 28 och vi är ute för fjärde gången. Hej. Inte pussa så i ansiktet. Vi går och hjälpa lillen. Hon är på äventyr helt själv. Här kommer hon. Här kommer hon. Ida, kan ni pussa? Morgon pussa. Hej lillen. Hej. Det är ju mycket grupp på natten och kissa. Men jag vill ju göra det rätt så tätt också så att hon verkligen ska bli rumsren snabbt. Men man är trött alltså. Och fortfarande förkyld. Och pollen tror jag det också. En dusch tror jag ska ha. Och dessa ska få mat. Sen kan vi nog börja den här dagen också. Ja, upp till bevis om hon är rumsren nu då, Sissi. Dag 2. Jag ska visa dig. Okej, hämt den. Vi var faktiskt ute precis. Nej, underkänt. Sälla kissa, hon är duktig. Jag säljer i rumsren. Så 3 år kan vi räkna. Ska vi gå här på grisen verkligen? Morgon! God morgon! Så ja! Duktig tjej! Louis, kolla! Ja, duktig! Ja, ni kan ja! Ja, ni kan! Nej. Sen är lite frustrerad. Han är inget. Johan. Du är jag har äntligen duschat, så här, sköljt av allt pollen och förkylning och allt möjligt. Så jag känner mig faktiskt lite fräsch och lite pigg för första gången på typ 2 dygn. Hon har ju varit här sedan i torsdags. Och det börjar kännas väldigt bra. Eller, alltså det har känts väldigt bra hela tiden. Men nu är liksom hon och Zelda har börjat leka lite grann också. Och nu så här när jag typ fixade mig, sminkade mig lite och borstade tänderna och sånt. Så lekte Zelda med henne på balkongen. Så det var väldigt skönt att se typ att jag inte behöver vara med henne hela tiden utan att Zelda också kan ta hand om henne lite. Så det kändes jättebra. Och i natt så var vi ute faktiskt bara en gång egentligen. Klockan 3. Och då hade jag satt ett alarm så då tog jag henne under armen och så gick vi ut och kissade. Och då kissade hon direkt liksom. Och sen, fast vi hade så här sista rundan för kvällen var rätt sen, typ 22:30 tror jag. Men så då sov hon igen mellan 23:30 eller 23:20 eller då. Och sen då mellan 04:30 och 06:30 kanske. Då vaknade hon igen och då tror jag att jag också vaknade när hon typ började gå runt lite. Så då gick vi ut och igen, kissade hon igen. Ja, och sen sov hon någon timme till och sen fick hon frukost typ. Så att det går rätt så bra. Jag är ju helt förstörd här på natten klockan 3. Men jag tänkte typ, ja men så ska jag filma och jag ska visa dem typ så här hur ofta jag går ut med henne och sånt. Nej, inte en chans. Alltså jag är helt förstörd. Helt förstörd. Och sen så då när man kommer in, då vill jag ju bara sova vidare. Men då ska hon vara vaken ju. Då, alltså det är ett monster. Då är det ett riktigt monster. Men nu igår
så hade vi några av Isaks kompisar här. Och då var det en av dem som hade köpt en leksak till henne. Och den var väl nog väldigt bra, den leksaken. För då kunde jag liksom ge den till henne. Och så åt hon inte på mig, utan då åt hon på den istället. Så det var skönt. Nu är det rätt så lugnt här. Och jag är sjukt stolt över min sån här nätkonstruktion här inne i hela vardagsrummet. Kolla på detta. Där ligger ju valpen och sover. Och här har hon släpat ut en massa leksaker. Snott Zeldas lejon. Den fick hon från sin uppfödare. Där är den nya hon fick. Den har hon fått av mig. Den är Zeldas. Och där är någon boll och där så. Men så där sover vi ju. Och så då har jag det här nätet stängt. Så att det bara går så här. Så hon är, det är liksom denna lilla ytan här. Ja, just det. Det får jag ju säga. Man får ju inte lov att ha ett sånt här kompostnät. Med bara 4 rutor. Alltså så att valpen får liksom 1 kvadrat. Det är ju inte tillåtet enligt Jordbruksverket, skulle jag tro det är som säger det. Jag kan länka sidan här nedanför där alla reglerna står. Men nu blir det ju lite större eftersom att det liksom nätet går runt den här madrassen ut lite här och dit. Men så kan man ju flytta det här nätet då och sätta det hela vägen dit. Och där har vi en massa sladdar, där sitter Isak och spelar. Så där vill jag ju inte att hon ska vara. Eller där får hon inte vara. Men så kan hon vara på allting här. Här har vi massa grejer. Och sen kan hon gå ut här ute på balkongen. Och det var ju jättebra. Och så har vi då grind stängd där så att hon kommer inte längre sen. Klockan 11 så ska jag och Isak köra och köpa en bil. Så då är tanken att Simon, alltså Isaks bror, ska passa valpen. Och sen när vi kommer hem igen så får vi se vad vi gör. Jag tror jag ska testa lite utställning med henne idag. Alltså ställa upp henne förmodligen där på bänken. Ställa upp henne lite, peta lite på henne. Titta lite på tänderna. Och sen får vi kanske börja med lite kloklippning och så. Alltså det är inte mycket träning som sker, utan det är ju mest så här att hon ska vänja sig vid alla situationer. Typ som nu, att hon sover och jag sitter och snackar. Eller typ som att jag, ja, som jag sa innan, att jag går och sminkar mig eller vad som helst. Och så får hon inte vara exakt med mig. Utan då får hon hitta på något annat. I detta fallet var med Zelda. Och jag tänkte det också att det kommer ju ske att ni liksom tänker att åh gud, sådär skulle jag aldrig gjort med min valp. Och så tänker man ju om allt, alltså om andras metoder när det kommer till hundträning. Och jag tycker att man måste få lov att tänka så. För att bara för att jag gör på ett visst vis så betyder det inte att det är rätt. Det betyder att jag tycker att det funkar för mig och mina hundar. Eller så funkar det inte alls, och då får jag byta metod ju. Men om det är någonting som jag gör kontinuerligt eller så, så är det förmodligen någonting som jag tror på. Och då måste jag ju få lov att tro på det. Och sen så får ni då tro på vad ni vill. Och liksom att ni får använda den metoden ni vill. Men jag tycker man får göra det som känns bäst för en själv. Även om vi inte tycker exakt likadant. Alltså jag är ledsen. Det blir inte speciellt mycket filmat idag. Men det har verkligen varit fullt upp. Vi körde och köpte den här bilen. Och sen när vi kom hem så var här ännu mer folk här hemma. Som skulle grilla och laga mat sådär. Så att efter det har vi bara varit hemma. Jag har inte lyckats med någon utställningsträning eller klippa klorna eller allt vad det var nu jag skulle göra. Så det får helt enkelt bli imorgon. Hej igen! Har du varit? Har du varit på egna äventyr? Första äventyren. Kom sen då! Bra, kom då! Duktig! Kom Louise! Åh, så duktig hon är! Duktig hon är, så duktig tjej! Oj, här kisen! Det här är kisen, Lovis. Vad ska vi säga med kisen? Vänta. Ja, du är bästa katten. Duktig lite hår också. En liten tjej. Det är fin. Fin kompis. Han är snäll. Ja.
jättesnäll. Duktig ni är. Ja. God morgon. Nu är det söndag. Klockan är 7:50. Och det är dags för lite frukost till de här små vildarna. Jag har Zeldas mat här och den lilles här. Och nu är de ju här båda två tillsammans. Det är ju helt fantastiskt den här uppfinningen. Bland annat, liksom, eller den här lilla rutinen som vi har just nu. Att Zelda leker med henne medan jag fixar mig. Oh, får jag typ 5 minuter här själv. Skönt. Men så jag tänkte att vi tar Zelda här borta. Där kan hon ha. Och sen så tänkte jag faktiskt att jag ska visa er vilken typ av träning eller vad man nu ska säga. Som vi har börjat med när hon ska äta den lilla. Så jag kommer Zelda. Det var Isak som började med detta. Och jag bara sätter er här och visar. Jag sätter ner maten. Försöker styra upp den här lilla. Så. Oj. Och då vill vi... Bra, varsågod. Shit, nu gjorde hon det direkt. Vi vill bara att hon ska titta upp på en innan hon får det. Och det här är ju den första kontaktövningen. Och för er som har sett den här videon när Ru är här och tränar första gången när hon är 12 veckor, då gör vi också det här. Och jag har provat några gånger att om hon liksom bara är helt galen och inte gör det själv så som hon gjorde nu, så har jag provat att säga hennes namn istället. Och hon har ingen aning om vad hon heter. Men det blir ändå att det kommer någonting, ett ljud från mig som gör att hon kanske uppmärksammar mig. Och i förlängningen så blir det då också positivt för namnet eller så. Men nu var hon ju bara jättesnabb, kanske superhungrig. Sen måste jag ju säga, 7000 vilken snygg hund alltså. 7000 vilken snygg. Alltså de här små bakbensvinklarna här. Och så, oj oj oj, så fin. Vad fin. Fin till, är du redan färdig också? Är du snabb? Är du snabb? Ja, en duktig gumma. Jag kan på att jag har glömt berätta vad hon heter. Det här är lilla Lovis. De är hur god som helst. Ibland är hon ett monster och en liten terrorist. Men just nu börjar hon nu bli lite trött, så att nu är hon liksom hur fin som helst. Hur gossen som helst. Lilla Lovan tog en. Så du. Vi var precis ute och hade liksom första, Lovis första fotoshoot. Men så gick vi bara alltså, typ 50 meter ner här på gräsvägen. Och så stod solen på, så det blev så himla varmt nu. Så känner man är helt svettig. Och klockan är nog bara 10. Så nu tänker jag att vi får vara här i lägenheten lite grann när det är som allra varmast. Hon kan ändå vara ute på balkongen också. Och här är det svalt, för detta ligger alltid i skugga mellan alla träd och så är det norrläge och så. Så det här var väldigt skönt. Det är ju också träning i sig att kunna slappna av lite grann. Just nu äter hon på dörrmattan, så att ja. Ska. Oj, nej, lille. Oj. Oh, nej, lille blöt. Hoppsan. Åh, vi får en handduk till henne. Jag ska precis säga att jag tror inte den ska bada, den lille. Men du. Ja, jag gör det. Det kommer två tjejer från jobb hit nu snart som ska fika lite och typ källa med valpen. Men som jag sa innan så är det ju så sjukt varmt. Jag har dessutom svarta kläder på mig. Det var ju dumt kanske. Men så därför så tänker jag att det är väldigt viktigt med lite skugga. Så vi har ett sånt här parasoll. Jag har lagt en filt. Egentligen för att mest få in principen om det är en filt så kan man vara på den. För sen kommer vi använda det liksom för att hon ska så här
Jag ska kunna lägga en filt någonstans och ska hon kunna slappna av på den. Typ. Så det är lite början på den principen. Zelda har ju sitt eget sätt att slappna av. Du sitter ofta i en stol, du. Mm. Det är bra det. Så kommer inte den lilla skiten upp heller. Skönt. Skönt, skönt. Zelda, går vi. Lovis. Jag vet inte vad det där är för någonting. Jag håller sig in i gräset. Stopp. Elisa. Oj, trilla. Oj. Nu ser jag säkert helt sliten ut igen. Jag behöver verkligen duscha. Men nu går vi bara lilla kvällsrundan och sen ska vi gå och lägga oss. Vi lyckades faktiskt med den här utställningsträningen. Hej, bitan. Hämta, äta kattpajs. Utställningsträningen nu i eftermiddags. Vi satt upp henne på diskbänken. Tyvärr så hade inte denna kameran med mig. Men jag fotade med den andra kameran. Och jag tyckte att två bilder blir rätt så bra. Jag kan lägga dem här och här. Tycker du det är mycket med den här lilla tjejen som ser väldigt, väldigt fint ut. Så att det ska bli jättekul att följa hennes, liksom, när hon växer. Växer till sig och växer på sig och allt möjligt. Nu är det ändå söndag, så jag tänker imorgon så startar vi en ny vlogg. Så den här får vi vara från hela helgen då. Tack så jättemycket för att ni tittade. Hoppas verkligen ni gillar det här. Konceptet liksom att se så många olika steg i den här lilla valpens liv. Även om det blir väldigt långa vloggar. Jag vet inte vad jag ska göra åt det riktigt. Jag får se hur vi ska ändra på det. Zelda, ska vi gå tillbaka igen kanske? Ja. Vi ses snart igen. Ha det så bra. Puss, hej!